video på rockkompet i Halloween Rock. Och då började vi på andra bandet. Femte strängen. Och så ska vi spela på två strängar samtidigt. Mörkaste och femte. Man kan plocka så här. Jag brukar slå med pekfingret på de strängarna jag ska spela på. Jag håller ihop fingrarna och spelar med pekfingret. Man kan göra som man vill. Men jag gör så nu. Antingen plocka eller bara med pekfingret. Så det är två, två. Sen kommer man till fyran på femte strängen. Och fortfarande spelar vi på två strängar samtidigt. Två, två, fyra, fyra, två, två, fyra, fyra. Jag använder första fingret på tvåan och tredje fingret på fyran. Två, två, fyra, fyra. Ner ett steg bara till fjärde strängen och då blir det andra och fjärde bandet fast på, spelar jag på femte och fjärde strängen samtidigt och sen tillbaka igen upp till femte och mörkaste och sen kommer så här, spelar man, trycker man på andra bandet, femte sträng och fjärde bandet fjärde strängen samtidigt och spela det. Det kan vara lite, man kan ta lillfingret också här om man tycker att man når bättre och det gör man fyra gånger, en, två, tre, fyra. Sen går man ner hit till andra bandet fjärde sträng och spelar på samma strängar, femte strängen och fjärde strängen, en, två, tre, fyra. Och sen är man tillbaka, en, två, till första grejen, två, fyra, fyra. Yep.